spana in den här typiska Elfsborgsfrisyren som David Beckham hade 1998. Men som ni själva ser och har sett själva på TV, den lever fortfarande. Spana in den här blonderingen här. Det är en fantastiskt fin frisyr. Tony Guy i Borås klipper det här. Vems huvud tillhör den här fantastiska frisyren?